Porque min. Nada. Oh, nee. Ah, nice. Jag borde sätta mig ner och göra Ultra Trials i 4. Oj. Gens är typ inte ens förändrad. Vad sa du? Gens har de inte ens ändrat. Nej. Nej, exams. Det är typ en... Nu 13 är något som är ändrad för att han har fått en ny target. Mm. Som han fick i super typ. Ready, go! Den är inte super i Aven. Oh, nice. Oh, du hade kapten. Nej, smart, smart. Ingen blir glad. Nej, precis. Fucking. Alltså, jag är så jävla bra på att göra en sjukt snygg mix-up in i Ultra. Men jag är väldigt dålig på att göra superjumpen in i Ultra. Vad är mix-upen då? Nej, mix-upen är att jag gör command-dashen helt, alltså, without me actually trying. Så jag gör command-dashen till andra sidan och sen Ultra. Det är ganska sick. Det kommer aldrig funka, men det är ganska sick. I would have gotten it. Oh. Om jag fucking lyckas. Hey. Oh, that was a campaign. Det är ett fucking mirakel. Satt du den? Ja. Oh my god. Kolla din input display, please. Jag kommer lägga upp den här skiten. Det är ett jävla mirakel alltså.